Bo Christer Bertilsson heter jag. Jag är forskargruppledare på Karolinska institutet på CEFAM och särskilt intresserad av fysisk aktivitet och ryggar och rörelseorganen, och det är därför jag har blivit ombedd att föreläsa här. Och temat var hälsa i ett vidare perspektiv. Och då tog jag upp lite grann från ovan perspektivet att internationellt sett så är det som mest kostar samhället pengar, det är ryggproblemet. Och det andra, ett annat stort problem då som vållar mycket sjukdom, det är ju infektioner, alltså hygienfrågor, även om det har blivit mycket bättre på senare år. Sen det tredje stora problemet som WHO särskilt identifierar, det är det här med fysisk inaktivitet. Sen är det tobak, men det är nästan onödigt att nämna i det här sammanhanget. Men om man talar om de här fysisk inaktivitet och vänder på det till fysisk aktivitet, så finns det idag 33, år 2008 i alla fall, fanns det 33 stycken olika sjukdomar eller krämpor, symptom som vi vet att fysisk aktivitet kan användas för att behandla. Och ett sätt som vi har börjat utveckla i Sverige är att man som vårdgivare kan skriva recept på det här för att hjälpa patienten att komma igång och förstå vikten av det. Och det här är vi duktiga på nu, eller börjar bli duktigare på i Sverige. Vi kanske inte är så duktiga ännu, ska jag säga. Jag nämnde på föreläsningen att för, tror jag, 5 år sedan så skrevs det bara 1300 recept i Stockholmsområdet, varav jag hade skrivit ungefär 700. Men idag är läget mycket bättre, så vi försöker få många fler att använda det här som förstahandsmedel, som det har så god effekt och i princip inga biverkningar att öka motionen. Om man tittar på WHO:s rekommendation, så är ju det att man ska vara fysiskt aktiv minst 30 minuter om dagen då. Och om man är högintensivt fysiskt aktiv så kan man kanske korta ner det lite, men minst 30 minuter, gärna upp till en timme. Det finns bara positiva effekter av att röra sig upp till en timme om dagen i alla fall. Och det påverkar, som sagt, det påverkar allt från humör, den bästa antidepressiva medicinen. Det påverkar hjärt-kärl, prognosen att utveckla stroke och hjärtinfarkt, diabetes, allt som har med metabola syndromet. Så att om man satsar på det här enkla att röra på sig, så jag brukar säga att de sista 20 åren kan man välja att vara en belastning för samhället eller en stöttepelare som bidrar. Så man kan lägga liv till åren. Man får glädje av dem. Det är väl kontentan av det jag försökte säga. Lycka till!